Ja, Michel Haidari. 3-3 mot superettan-ledaren Örebro här ute på Visingsö. Vad är dina tankar efter matchen? Nej, det känns bra. Vi gör en stabil insats. Vi har ju testat hela truppen idag. Och det, alltså, vi har en riktigt bra bredd. Och det, liksom, det visar vi idag. Vi spelar 3-3. Även om de är stora och starka spelare. Men vi lyckas ändå hålla ifrån. De vände ju matchen till 3-2. Ändå lyckas vi trycka in 3-3. Och på så sätt visar vi att vi är starka. Vad är det du tycker ni är bra i ert spel? Nej, då har vi tålamod och rullar boll. Vi vågar och väldigt positivt. Och sen att alla spelare höjer sig. Det är kul att man ser att alla presterar också. Hur är det att få möta ett sånt här ändå toppmotstånd, får man ju säga? För Örebro leder ju ändå superettan nu i deras sommaruppehåll. Det är klart det är kul. Och, alltså, det är första gången jag får spela kanske så stor match. Så det är klart det är kul att få känna på hur man ligger till. Och idag visar vi liksom att vi är ett starkt lag. Vi ger oss inte. Vi liksom får in, vi kvitterar. Känns bra. Och vad säger du om din egen insats? Du gör ett riktigt snyggt mål och har en boll i ribban. Och ja, berätta hur du tycker att det känns själv. Jo, det kändes bra. Alltså, så här, man är ju lite försiktig också med tanke på att vi har ju två matcher kvar nu i serien. Så man vill inte dra på sig någonting onödigt. Men det kändes skönt att få göra mål. Det var ett fint mål. Sen andra är lite olyckligt att den tar ribba ut. Men så är det. Och till slut, vad tar ni med er? Vad tar du med dig av den här matchen? Och själva laget? Ja, man får en erfarenhet. Och vi tar med oss bara att det är bara positivt att vi tar med oss. Vi är starka i det vi gör. Tack, Michel. Tack så mycket.